Jeg har her en triangel som har sine hörn i de her punkterna 2, 1, 3, 3 og 5, 2. Rita inn triangeln i et koordinatsystem og spegla den i båda koordinataxlarna. Hvilke koordinater har hörnen i den triangel som uppkommer i spegling i? Og nu så tittar vi på x-axeln. Så då kör jag igång och ritar ut de här hörnen. 2, 1. Det är det här hörnet som är där. 3, 3. 3, 3. Det är det där hörnet. Och 5, 2. Det är det där hörnet. Så där. Och så sen så ritar vi. Så där. Så. Där har vi triangeln. Och så sen ska jag spegla den då i x-axeln. Så det här hörnet, det ligger ju ett ovanför x-axeln här. Då kommer den ett under. Så där. Det där hörnet, det ligger två upp. Så då ska den vara två ner där. Och det där hörnet, det ligger tre upp. Så ska det ett, två, tre på samma ställe. Och då får jag triangeln som ser ut på det här sättet. Så där. Och så sen ska jag ta fram hörnen då. Det här hörnet, det blir 2 minus 1. Det där hörnet, x-värdet är 5 minus 2. Och det där hörnet är 3 minus 3. Så jag skriver svar här. Hörnen har koordinaterna 2 minus 1, 5 minus 2, 3 minus 3. Sådär.